till en ny video. Som sagt, jag heter Wille Claesson. Och idag tänkte jag berätta lite om fiskegrejer. Som sagt, jag älskar att fiska. Jag har 150 drag ungefär. Sen ser ni en håv som är där. Som sagt, jag älskar fiska och det är passion för mig. Jag tänkte att jag skulle visa lite fisk i brädan. Någon spör för det här. Ska vi se hur det blir. Men kanske ni kommer få in en annan gång när jag ser på fiska. Jag brukar ropa på att fastna är bra och vass. Då kommer ju fisken så då. Och så. Fastna i kroken. Det första draget. Då går vi på lite skevdrag. Det är ganska stor. Stora skevdrag. Här är en typ lika färg. Den här har jag gillat ganska mycket att använda den så här. Den är ganska ny att använda den här. Men jag tror fast att den är bra så. Det ser ju så ut. Vi får nästa. Och att det här är en så liten med klinerad på en jätta typ. Den här har jag också en jätta på lite. Typ ett chips. Den här är riktigt, den funkar bra på ganska små och stora gäddor som kommer ju att lämna på det. Den funkar bra på stora och små gäddor. Perfekt. Sen har vi ju den här gädda. Den är pyttelite lindare men inte mycket. Den här är en av mina personliga favoriter. Den här tycker jag är riktigt bra. Funkar riktigt fint. Som sagt, de är riktigt vassa. Så de är sylvassa. Sen har vi också en liten till här. Det här är abborre. Ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det är abborre. Den här har jag gillat jättemycket. Den har jag fått jätta på. Eller löja. En ganska stor faktiskt. Det är 1 kilos löja på. Så den gillar jag väldigt mycket. Fin. Ja. Sen har jag även. Nu går vi på lite större skeddrag. Här har vi då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Där ser man på de strecken där. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kan det vara bara 6 spanner? Whatever. Det är i alla fall nabbor. Väldigt bra. Tror funkar ganska mycket på jätta kanske. Någon stor nabbor. Näst jätta. Ska vi få ett annat skivdrag. Det här är ju då jättedag. Det här är en jätta som ska symbolisera en jätta. Den är riktigt het.
Den är en av mina favoriter. Den är ett riktigt jätt. Så jag fick se vad ni gjorde på den bara. Så det går en massa skedrag. Så att jag inte har steken på dem, fan. Som sagt, nu går vi över till spinnare. Om ingen vet vad jag är. Det här är då en spinnare. Det här är inte en klockspinnare. Och när man drar den vattnet så. Så snurrar den här runt. Den snurrar runt hela tiden. Den där. Så man håller så. Gör den. Den snurrar runt draget så. När man drar den av sidan så. Den här funkar jättebra. Abborre. Abborreda. Abborreda drack. Riktigt fint bra. Nu går vi till lite mer klockspinnare. Det här är då en klockspinnare. Den kallas för det för att det är som en liten klocka den har. Så ser jag så ut på kusten. Den där lilla. Så har den. Det är för att den liknar en liten klocka. Abborreda. Fortfarande. Väldigt fin. Tycker om den väldigt mycket själv. Här är lite större klockspinnare. För att det är ju också en ser som en klocka. Det är i färre ram ju. Eller lite större, lite tyngre. Jag började få fram där. Ingen mer där. En liten, ganska liten klockspinnare faktiskt. Väldigt liten. Väldigt liten klockspinnare. Inte så stor den etta faktiskt. Så ska vi lägga ut om dagen. Och det är där och sånt. Ska vi tillsammans spinna igen. Det här är, där har vi en liten klockspinnare. En ganska stor klockspinnare. Men det här är ingen klockspinnare. Det här är bara en stor spinnare. En stor spinnare. Har fångat löja på den här. Väldigt fin. Tycker om den själv. Sen har vi en klockspinnare. Sen har jag fortfarande på klockan där. Fick jag lite bättre fokus den här den klockan då. Sen så glittrar ju den ganska bra ljuset den där. Ser ni ju. Det är som en liten regnbåge jag åker hem och snurrar runt. Den är också väldigt bra. Sen ser vi honom i den här. Så har vi den här då. En klockspinnare. Klockan där. Klockspinnare och fortfarande en klocka där. Blåa prickar. Den är bra. Och så ska vi lägga i det. Sen har vi skeddrag, väldigt små skeddrag, lite mer längre. En lite längre skeddrag. Sen är det till fönstret tror jag. Jag har ett skeddrag att träna med i alla fall. Jag gillar att ränna. Eller vad? Det här är abborre. Abborredrag. Abborredda. Men det liknar lite en abborre. Det liknar en abborre, gör det. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Man räknar sträcken så är 6 sträck då. 1, 2, 3, 4. Så att den här gillar jag. Sen skulle jag haft en röd, men den började sätta i trädet. Klantade mig. Som sagt. Här har vi då ett likadant skeddrag. Den är som några av de jag först jag visade. Som den där. Och den där då. Är lite samma form, fast lite mindre. Funkar väldigt bra. Och som sagt så är vi klara med alla dagen. Ska vi se en tyngdeburk ser ut. Där i ser ni en massa pluppar. De plupparna där i är då tyngder. Så tar man en sån plupp. Klämmer den för att det är jakt där. Tar man i linan klämmer åt med en tång. Så sitter den där. Riktigt bra.
någon som håller på att vakna utanför mitt rum. Här är vi då, just det, de heter ju, ja i alla fall, jag kom inte på namnet på dem. Det finns sådana som heter Hafsena, men det här är nog Löjer. Nej, jag kom inte på namnet. Men när sätter man i fram så kan man sätta dragen i dem. Så sitter han på krokan. Eller, på trampolinan. Undrar ni nog vad det här är? Det här är då en tång. Så vi får använda änden och klämma om det här. Man klämmer då ihop dem så. Och då ser ni att det stängs där. Det är för att kunna ta utdraget på gäddor och utan att skära sig så. Det är bra. Här har vi en liten kniv. Men jag sällan kan skära och lina mig ibland. Den är inte till för det. Det är en vanlig kökskniv. Och här är då en klubba. Så om man vill ha någon gädda eller så, om man vill ha kvar, så tokar man den i huvudet så är den död. Och då det jag vill ha det är mina fiskgrejer och han kan visa hoven här. Och ett spö. Det är då den här då. Hoven. Kan klara upp mot 150 kilo. Där ligger grejer där inne. Och så här, som ni ser. Ser att det är en klubb där. En svartare. Bra är dit. Nu får vi vänta på hon. Bra den dit. Trycker ner den. Drar under. Sitter den ihop där. Så sitter den. Så blir det som en lång håg istället. Funkar väldigt bra. Men jag har fått mycket fisk i. Så jag hämtar ett spö. Ska vi ta nu då? Jag tar nog detta. Lite klassiskt. Jag satt ju fast då. Varför då ett löst? Så ska jag få lägga in den här kylden. Det här är då liten, en halv spö. Egentligen ska jag sitta in som är ännu längre och då blir smalare som Madera. Fast jag hittar inte den halva nu. Så att då skruvar man där. Ser ni att det är en flärp som jag rör på nu. Där satt man i rullen och så skruvar man fast den mot rullen. Sitter den där. Så att nu ska jag lägga bort lite grejerna. Så ska jag berätta lite om slutet. Plockar vi ihop det andra. Så som sagt. Prenumerera gärna på min YouTube-kanal. Och gärna en like. Så ni får det så bra. Vi hörs nästa gång. Ciao!